Men det är också, du får bara räkna med att de finns de här människorna. Och de kan i sin tur eh, vara bland de som eh, på ändra sättet försöker hacka ner ditt varumärke. Då då. Men när du går ut och börjar bygga ditt personliga varumärke så vill jag att du ska vara så övertygad av din, liksom din kompass, din övertygelse ska styra dig så starkt. Så att det ska inte få liksom slow you down då då. Alls i grund och botten. När jag var med om detta, så... Det är en jättelång historia, men jag hade liksom en, en hatare på riktigt. Som sen fick ett gäng till som hakade på. De gjorde allt de kunde för att svarta ner mitt, mitt rykte och mitt varumärke och mitt namn på Linkedin faktiskt. Problemet med det var väl att Ja men i stunden så ska jag erkänna, att jag var arg så det knakade väggarna. Och jag är inte den killen längre. Jag bestämde mig efter att jag liksom tog tag i mina mobbare i skolan. Vilket jag ska berätta om vid ett annat tillfälle. Men efter det så sa jag så här, det kommer aldrig hända igen. Jag kommer aldrig tillåta att någon trampar på mig utan att det får konsekvenser. Så när allt det här hände, det svåraste för mig, det var att inte bara släppa sargen. Och liksom... Ta tag i de här människorna. Så det, det, det var så jag hade det.